Den här diskussionen om flockimmunitet som kommer upp då och då i en kommande bok nu av Johan Anderberg, så visade sig att du förespråkade först flockimmunitet. Gör du det fortfarande eller har du ändrat dig? Nej, det är ett alldeles felaktig tolkning av några enstaka mejl här och där. Jag tror att man har helt missförstått hur den här typen av diskussioner går. Självklart har vi diskuterat immunitet och immunitetens betydelse för det här. Men det är ju en helt annan sak att säga att vi vill skapa en flockimmunitet. För det är, då säger man ju på något sätt att vi vill få så många smittade så fort som möjligt. Och det har ju aldrig varit vårt ambition, utan tvärtom. Vi vill ha så få smittade som möjligt med rimliga åtgärder som inte skadar mer än de gör nytta. Och det är det handlar om. Och att tro att man på någon enstaka mejlkonversation eller någon privat konversation som vi har haft, att det utgör grunden för en myndighetsbeslut, det tycker jag är ganska konstigt. Då har man väldigt dålig inblick i hur myndigheter fungerar i verkligheten. I boken sägs det också att du fick rekommendationer att ta kraftfulla åtgärder direkt efter sportloven. Varför gjorde ni inte det? Ja, vi tog en massa åtgärder direkt efter sportloven som också var väldigt framgångsrika. Bland annat så jobbade vi väldigt hårt med att smittspåra alla de som kom från de här riskregionerna i Italien. Och det har visat sig att det fungerar jättebra. När vi kollar på vilka virus vi har i Sverige så är det inte de som cirkulerade nere i italienska alperna. Så där fungerade de kraftfulla åtgärderna som vi och regionerna vidtog väldigt bra. Att det sen fanns en omfattande spridning i stort sett hela Europa samtidigt som kom till Sverige med en jättestor grupp människor, precis som den gjorde till Belgien, Holland, Storbritannien, länder som precis som Sverige haft väldigt stora problem att kontrollera detta. Det fanns inga möjligheter att hindra vid det läget. Det fanns inte heller någon information som gjorde det möjligt att hindra det på ett effektivt sätt. Så det hade inte gått att, som du ser det, att genomföra striktare restriktioner då precis efter sportloven? Vi tog väldigt strikta restriktioner, men man måste ju liksom veta vad man ska rikta restriktionerna emot. Och att stoppa alla som kom, vi tror att det är ungefär 1 miljon svenskar som var ute och reste under den här perioden. Mm. Att sätta alla dem, det hade ju fått helt katastrofala följder, bland annat för vår sjukvård. Så återigen så måste man ju hela tiden väga för- och nackdelar med allting man gör. Och de länder som vidtog väldigt starka restriktioner, som till exempel Italien hade gjort tidigare och andra, och även Belgien och Storbritannien vidtog väldigt mycket restriktioner. Ingen av dem lyckades. Så att jag tror att det hade inte, ingenting vad vi vet idag hade hindrat den inströmning som vi fick i det läget.